God morgon, nu är klockan 4:35. Det är torsdag den 16 mars. Och jag är faktiskt förvånansvärt pigg. Och jag är typ hungrig också. Så jag ska bara sätta på lite smink på det här ansiktet. För att jag vill täcka min gigantiska finne i pannan och typ mina ringar under ögonen. Just det, först ska jag lägga på vaselin. Jag har haft koksalt på dem precis. Och nu tänkte jag som sagt bara ta ytterst lite smink. För att se lite mer levande ut. Men det vi ska göra nu är bara att käka frukost. Och sen ska vi båda och allt det där och vänta på att flyga iväg helt enkelt. Det är så jävla mycket vänta när man ska flyga. Vilket kanske inte är skitkul. Men bara vi kommer iväg så är jag nöjd. Det ska bli jätteskönt. Jag har ju med mig ögonbrynspennan hit, men den tror jag inte jag kommer behöva använda. Ni ser väl hur markerade de är. Kanske lite brons också, för nu blev jag fruktansvärt blek. Sådär någonting. Är det någon mer som får så här typ skrapsår från Isabel Marant-skorna? Jag får liksom på båda fötterna. Sådär. Och här är min outfit. Samma som igår. Ni bara, eww. Ska vi gå? Nu går vi. Det hänger på låset, de har inte öppnat än. Klockan är 4:58, de öppnar 5. Nu så! Vi bor alltså på Clarion Hotel på Arlanda om det är någon som undrar. Och de har jättesköna sängar och jättegod frukost. Kolla, det här är min favoritdel. Bulla. Mini croissant. Och sen choklad. Croissant eller vinerbröd eller vad det heter. Nutella. Kakor. Massa gott bröd. Åh, tekakor. Ja, ni ser hur fräscht det är. Och här är det varma. Pankisar. Okej, det här tog jag. Äggröra bacon såklart. Lite tomat och gurka. Lax. Sen tog jag 2 hårdbrödmackor med ost och gurka. Och äppeljuice. Och pappa tog... Jag håller på att göra min egen scramble just för tillfället. Bacon, ägg, korv, ja, smörgås. Mamma. Äggröra och skinka istället för bacon. Och så ostsmörgås, kaffe, juice. Kolla, efterrätt. Bulle och chokladcroissant. Nu har liksom semestern börjat så nu finns det inga regler. Nu ska vi gå igenom kontrollen och checka in väskorna. Nu ska vi boarda om 20 minuter och det här är kön till säkerhetskontrollen. Nu är vi igenom säkerhetskontrollen och nu går vårt plan om 20 minuter. Så mamma är skitstressad, men jag föredrar typ det här sättet. Att komma i sista minuten, för då slipper man sitta och vänta så länge. Hej. Tackar. Nu är det dags att bada brynen. Jävlar, nu lyfter vi. Nu har vi landat. Kolla, de har Sara på flygplatsen. Men dit har jag inte tid att gå in nu, för att nu ska vi hämta våra väskor och ta oss till hotellet. Nu står det på en skylt här att taxichaufförerna strejkar här. Så vi vet inte riktigt hur vi ska ta oss till hotellet. Och det här verkar vara kön till bussen som är vårat enda alternativ nu. Gud, den fortsätter verkligen hela vägen. Jag har ingen aning om hur vi ska ta oss nu. Vi kommer få stå och köa i timmar. Av alla dagar var de tvungna att strejka idag. Nu är vi äntligen på bussen. Men gud. Kolla vad trevligt vi fick när vi kom. Viva la Spanien. Va? Säg det igen. Viva la Spanien. España. Nu är vi äntligen framme på hotellet och vi blev jättevarmt välkomna. Mamma och pappa fick champagne. Jag fick apelsinjuice. Och så kom de med en liten bricka med nötter och choklad och så. Asnice. Men vårt rum är inte riktigt klart än, för klockan är bara 11. Så att vårt rum skulle vara klart om någon timme eller två.
Men vi ska få lägga in vårt bagage i något rum och sen ska jag gå in på tårna och byta om för att jag är lite varmt klädd. För det är väldigt soligt och varmt ute. Så jag ska väl byta om och sen ska vi gå runt och strosa lite tills vårt rum blir ledigt. Så där, nu är jag inne på toaletten i hotellobbyn. Jag måste byta om från den här tjocka tröjan. Så där, nu har jag bytt till en lite svalare tröja i alla fall. Och sen är jag bara samma jeans och skor. Vi får ju rummet ganska snart så att jag byter väl om en tillgång ikväll. Nu är vi ute, åh gud, hör ni ens mig? Nu är vi ute på gatorna. Och jag har fått väldigt mycket kommentarer om att jag inte bör vista mina ögonbryn i solen nu när de är nytatuerade. Men jag vet om det, så därför har jag med mina största solglasögon så att de täcks. Och sen så kommer vi inte ligga och sola liksom. Så att jag tror det är lugnt. Det här ser ut att vara en spansk skolgård. Det ser lite läskigt ut, de är ju fan instängda. Nu tänkte vi sätta oss på ett fik och ta en liten lunch eller en fika. Nu har vi beställt in lite lunch. Så jag tog en macka med serranoskinka och tomatsås tror jag det var på. Och sen har vi en hel tallrik med serranoskinka, marschengoost och så lite potatis med aioli. Är vi med nu? Ja. Vi fick in lite bröd med tomat på också. Mums! Nu är vi på någonting som heter La Boqueria. Det är någon matmarknad. Kolla vad fräscht! Alltså det är hur mycket frukt som helst. Och här är de juicer och smoothies. Och här är massa choklad. Kolla, det är marsipan. Här är massa fruktkoppar. Kolla vad jag köpte! Alltså mums, det är alltså jordgubbar doppat i choklad på pinne. Oj, ska vi få plats i den där sängen? Nej men titta! Oh, men du fick en större bäddsoffa den här gången. Ja, bra, då får jag bara ont i halva ryggen. Ja, jag var ner för faktiskt snorer in ner. Ja. Jag och mamma tar alltid den största sängen så får pappa ta den minsta. Men mamma, kolla våran säng. Den är huge. Så nu har vi alltså fått vårt rum och det är jättefräscht. Är du nöjd pappa? Ja, perfekt. Åh, stiga hårt. Ska vi kolla utsikten då? Åh, vespor bara. Och så här ser badrummet ut. Så lite badrockar, så här roséstänger typ. Snyggt! Hallå! Dusch! Ja, skitfräscht! Sådär, nu har vi fått i ordning allt här på rummet. Vi har lämnat väskorna. Jag fick ett blogginlägg gjort. Om ni vill se bättre bilder på hotellrummet så kan ni kika min blogg. Men det var typ av det vi skulle göra. Så att vi ska ut igen nu. Medan det fortfarande är solvarmt. Jag har bara satt på mig ett par lite bekvämare skor. Så ska vi går någonstans. Jag vet inte vart, men så vi går liksom ut en runda till nu, sen går vi upp igen och liksom duschar och gör oss lite finare inför kvällen, tar lite outfitbilder och sånt. Och sen går vi och käkar middag. Tror vi? Ja. Ja. Yeah, right. Yeah, right. Här är för- och efterbilderna på mina bryn förresten. Jag kan slänga in det här om det syns dåligt, men alltså hur grymt. Ja, men de heter karriär. Wow, kolla de här. De är alltså helt täckta i diamanter. Ja. Nu går vi längs en shoppingstreet här. Den heter Paseo de la... Det står där uppe, Paseo de Garcia. Aha. Den heter Paseo de Garcia. Nej, Gracia. Ja, heter den ju. Ja, det heter den. Jag har sagt Garcia, jag heter Gracia. Ja, Paseo de Gracia. En shoppingstreet, vi ska inte shoppa någonting nu för det är fett lökigt att gå in och alltså, prova kläder och sånt nu när det är så varmt. Så vi tänker liksom ta shoppingen på kvällarna mer. Men vi går bara och kika läget helt enkelt. Oh my god, det är en Kenzo-butik. Jag vet inte om ni ser, men där ska jag lätta in. Kolla, här är typ såhär Oreo-våfflor, Kinder-våfflor, Snickers-våfflor.
Alltså fy fan vad gott. Sen här är det sådana här churros. Jag har faktiskt aldrig ätit sådana. Men jag tror det blir glass. I stora lass. Jag är väldigt sugen på den där mint chokladen. Thank you. Kolla, jag tog mint chokladglass i en chokladstrut. Fy fan vad gott. Jag vet inte vad pappa ska hitta på. Pistache. Pistachio. Right, this one. And pistachio. That one also. Perfect. Perfect mix. Vad tog du? Ja, jag vågar inte uttala för att bara skratta. Det är en pistache. Och sen är det en rocher. Snyggt. Rocher. Rocher. Och mamma. Lemon. Nice drink. 10 av 10. Oj. Det är annorlunda konsistens på citronen. Mm, det är ju som sorbet. Easy. Åh, oh, vad god den var. Jag tänkte upp hela. Nu är vi alltså på takterrassen på vårt hotell. Oj, det fanns pool och solstolar här ju. Och vi tänkte ta en välkomstdrink här som vi ska bli bjudna på. Ja, det var inte skitnice utsikt, men det är asmysigt att bara sitta i solen. Thank you. Jag beställde en drink, jag tror den hette Strawberry Fizz. Och det var med jordgubb, blåbär, lemon juice och Sprite. Mums. Och sen fick vi lite chili chips till, typ. Och vad dricker ni? Kava. Vad gott. Mm. Absolut. Mm. Skål. Nu har jag duschat och mamma och pappa båda sitter och tittar på min video, så jag hör mig själv från två olika håll. Men nu när de går och duschar så ska jag redigera kapp så mycket som möjligt på den här vloggen, så jag slipper sitta uppe så länge ikväll. Och sen ska jag bara sminka mig lite och sätta på mig en outfit. Och sen ska vi göra stan! Osäker. Nu har jag fixat mig i ordning för kvällen. Så det jag har på mig är en stickad tröja från Nelly. Den här har jag visat förut. Den har så här knytning i bak. Så där. Jag kan länka den i beskrivningen utifall ni vill se den. Sen har jag en skinnkjol som jag för mig att jag köpte på MQ. Märket är jag osäker på. Och sen har jag ett par klackar från Nelly också. Oj. Och sen min väska är Stella McCartney. Så vi tänkte ta lite bilder nu. Sen går vi upp igen. Så att jag kan byta till ett par sneakers. För att jag tänker inte gå med de här hela kvällen. Men du kan visa din också. Men gud, nu är jag längre än pappa. Oj vad stelt. Ja, oh shit. Oj vad stelt. Ja. Men det här är min outfit och nu ser den lite bättre. Stickad tröja. Men du ska visa din. Men jag tänkte att ni kunde visa hissen, ja. Tänkte jag. Att det var bättre just där. Stickad tröja. Så här ser den ut i ryggen. Skinnkjol. Clacker. Nu kan du se. Korta, byxor. Kavaj. Snitt. Du ser vart allt är ifrån. Byxorna är från Lindeberg. Ja. Ja, och skjortan är från Stenström. Ja. Det står jag här. Vi får öva lite på den här outfitbeskrivningen, pappa. J. Alexander, kan ni heta det? JKT. Sådär, nu har jag bytt till lite bekvämare skor. Jag har sneakers. Och nu ska vi leta på Kenzo som vi gick förbi tidigare idag. Nu har vi slagit oss ner på en jättemysig tapasrestaurang. Så vi har liksom beställt in smårätter som kommer komma lite så här eftersom. Men jag kan visa vad vi har fått hittills. Serrano-skinka. Sen har vi lite friterad potatis med aioli och typ någon salsa eller tomatsås. Räkor. Och så bröd med tomat. Och jag dricker en Schweppes limon. Groggvirke.
Och mamma dricker kava. Hon dricker och smuttar. Hon smuttar kava och pappa dricker öl. Jag tror vi får in lite mer så att jag visar när det kommer. Men nu börjar vi käka på det här. Vad var det här nu då? Det där var kroketter med skinka i. Du vet att du ska lägga upp på tallriken, mamma. Jävlar vilken stark sås. Jag dör. Nu har vi käkat klart och vi står i hissen på väg upp till rummet igen. Klockan är typ lite över 9. Men eftersom jag ska jobba så mycket så här på kvällarna så är det bra att vi kommer hem i god tid så att jag inte behöver vara uppe hela natten. För då blir jag så trött på morgonen. Ja, just det. Jag klev faktiskt upp 4 i natt. Så att. Men så ja, jag hade väl inte så mycket mer att bjuda på idag. Jag shoppade lite smått, men det får ni se i en Barcelona-hall om jag köper tillräckligt. Så att jag kan göra en sån sen. Så där, nu har jag slängt på mig morgonrocken. Och nu ska jag bara sätta mig och redigera den här videon på en gång. Så att jag får lite sömn i natt. Och göra en blogginlägg eller två. Och sådär. Så jag hoppas ni har tittat om min första vlogg från Barcelona. Så syns vi imorgon igen. Hejdå!